Hej, Robin här. I en bra golfsving så vill man hitta rätt sekvensordning med överkroppen och underkroppen. Och en bra golfsving ska innehålla ungefär följande. Starten av svingen ska vara med överkroppen. En samlad start med axlar, överkropp och armar. För att sen halvvägs igenom börja använda underkroppen och nå sin fulla uppvridning. Härifrån så vill man att underkroppen ska leda ner svingen för att sen följa efter med överkropp och armar. Och sen vrida igenom med hela kroppen. För att nå det här så är mitt tips att faktiskt börja utan golfklubba. Därför att det kan vara svårt att börja göra det med golfklubba. Och att nå en bättre sekvensordning snabbt gör du genom att lägga undan klubban. Och göra en enkel övning som du kan göra hemma eller på golfklubben. Övningen kallas för över, under, under, över. Och den startar så här att man bryter ner helt enkelt hur man vill att kroppen ska röra sig. Först så är det överkroppen som ska starta svingen. Överkropp för att sen börja vrida upp på toppen av baksvingen med underkroppen. Och här kommer det lite trilska att faktiskt kunna starta ner svingen med underkroppen. Och kan man inte göra det med klubba, eller utan klubba, så ska man inte göra det med klubba till en början. Så härifrån behöver du träna på att kunna separera underkroppen från överkroppen genom att göra den rörelsen. För att sen följa med överkroppen. Och därav heter övningen över, under, under, över. Så mitt tips är att förenkla ner det här till mindre beståndsdelar. Gör över, under, under, över övningen. Och sätt den. Och sen applicera det på klubba så kommer det gå mycket bättre. Stort lycka till med träningen.